Den här veckan pågår krisberedskapsveckan runt om i Sverige. Det är en årlig informationskampanj som ger kommuner, organisationer och oss myndigheter möjlighet att berätta om den beredskap som samhället erbjuder vid en större kris eller krig. Men allra mest är krisberedskapsveckan ett tillfälle för dig som enskild samhällsmedborgare att ta reda på mer om hur du själv kan förbereda dig och ta ansvar för din egen säkerhet vid händelse av en kris eller krig. Krisberedskapsfrågorna är mer aktuella än någonsin. Du har kanske följt serien Nedsläckt land i Sveriges Television eller läst igenom den här broschyren om krisen eller kriget kommer. Båda ger en bra bild av vad som kan hända och vad som krävs av var och en vid en kris. Som du säkert vet stärker vi nu upp totalförsvaret i Sverige. Det betyder att vi både stärker det militära försvaret och bygger ett starkt civilt försvar. Länsstyrelsen har i och med detta fått en ännu viktigare roll som högsta civila försvarsmyndighet i länet. Vi ska bistå och samordna de civila aktörerna i länet för att vi tillsammans ska se till att vi kan upprätthålla ett fungerande samhälle. Från krishändelser till höjd beredskap och krig. Läs mer om hur det här arbetet går till på vår webbplats. Och du, passa på att gå in på din kommuns webbplats för att se vart du vänder dig för mer information om en kris skulle hända.